Och jag är då råd av inkomst. Vad tjänar du? Ja, 20 000 i månaden. Nej, det gör du inte. Du tjänar mycket, mycket mer än så. Deklarerad inkomst 240 000. 240-250 000. Du ser mycket dyrare ut. Ja, men jag får ju sponsorkostymer, det är därför. Har du en lön på 20 000 kronor i månaden? Jag är egenföretagare. Ja, så det är den lön som du tar ut? Jag tar ut den lönen just nu. Men du skojar, hur klarar du på det? Låga omkostnader, budgetera, leva som man lär. Är det här sant, Anna? Men jag vet ingenting om hans ekonomi. Men det låter, alltså så här, 20 000, är det då liksom cash ut? Alltså så att du har 20 000 att göra av med? Eller är det 20 000 och sen så minus skatt då? Gud. Ja, men det är det, för annars är det, jag vet inte. Vi ska släppa det där. Det var så märkligt.